23 elvas är ni i tabellen här. Elin planerar att köpa en lägenhet. Hon har fått en kalkyl över två lån hon ska ta över. Lånebelopp, räntesatsen, årsränta. Tyvärr har pappret blivit skadat så att en del av texten blivit oläslig. Vad ska det stå istället för bokstäverna? Ska vi titta? Ja. Så om vi tittar på A nu då först. A är lika med. Så har vi ska titta på årsränta. Så vi måste multiplicera lånebeloppet då med räntesatsen. Räntesatsen blir 0,043. Så multiplicerar vi 0,043. Det ska vara kronor där. Jag skriver här kronor istället sen. Så har vi 82 000. 82 000. Förlåt mig för det. Multiplicerar vi 0,043. Så får jag A är 3526. Så den här är 3526. Vi kan räkna C nu då. Det är lättare att räkna C faktiskt. Innan man räknar B. Tror jag. Så C måste vara 7686. Subtraherar med 3526. Så 7686. Subtraherar med 3526. Då får vi 4160 kronor. Jag skriver kronor på allt nu. Kronor. 4160 kronor. Varför måste vi involvera den här? Jo, därför att det här är hennes årlig kostnad, räntekostnad. Så om vi adderar A och C så måste vi få 7686. Och jag hoppas att det här är gjort då. Okej. B nu då. Vi skulle räkna lånebeloppet. Så kapitalet skulle vi räkna. Så vi skulle dividera räntan med den räntesatsen. Okej. Så ska vi titta på B. Vi ska dividera ränta. Vad är räntan? Där är ränta, årsränta. 4160 dividerar med räntesatsen, kronor där, här är det 0,0325 i decimalform. 0,0325 i decimalform. Så 4160 dividerat med 0,0325. Så får vi 128 000. Så om Elin ska köpa den här lägenheten. Så hon har två lån. En på 82%, 82 000, och en på 128 000. 82 000 betalar hon 3526 med räntesatsen 4,3. Det kan vara den här som är topplån och bottenlån, säger de ibland. Jo, man har lånat också själv så man förstår vad det innebär. Men kanske det är svårt för er som har inte lånat någonting. Men ni måste kunna förstå att så är det fungerar i vuxenvärlden då. Att man lånar och betalar och sen lånar igen och betalar. Så är det.